Hej! Välkomna tillbaka till ytterligare ett avsnitt av, ja vad heter vi den här serien då? Den heter ju Bondliv eller något sånt där. Här har vi Kasper som ligger och sover för att han är jättetrött. Men han får sluta med det. Och så får han käka lite mat. Och sen så tänker jag vet inte om det fortfarande är öppet, men jag vill att de ska åka. Vänta. Innan de stänger så kanske vi åker hit, besök sommarfestival vid konservfabriken med familjen. Alltså de är ju jättetrötta och säkert och han är hungrig och sådär, men strunt i det. Okej, nu tog han fram de där pannkakorna här. Han får ställa ifrån sig dem där. Hallå, ställ dem i kylen. Var ställer du dem? Hallå? Jag har i alla fall kommit fram till varför jag bara fick flytta in dem i det här huset. Och det är för att man måste flytta in dem i ett hus när man börjar av någon konstig anledning. Så att de kan ju faktiskt flytta till den här tomma tomten nu. Men ja, han får väl äta första. Okej, vad gott. Hörde du Kasper? Och just det här gillar jag inte, när man zoomar in så här, då klipper de av huvudet på en. Det var väl inget smart. Himla dumt tycker jag. Du borde bara gå och zooma in så här långt. Eller då skulle jag också bli irriterad förstås. Ja, vem ska vi? Ja. Nu är hon minsann sur. Det var så här att jag har spelat in det här avsnittet redan en gång. Men det blev så ryckigt. För att jag höll på och renderade det förra avsnittet samtidigt. Och det var tydligen ingen bra idé. Så det ska man inte göra. Nu tar vi och åker här. Nu tar vi och snabbspolar. Det ligger frön överallt. Oj, hjälp. Shit, vad fort han åkte. Nu är du redan framme här. Jaha, det finns så här inomhusgrejs här. Och massor med ballonger. Okej, men vad kan man göra här då? Han vill ju åka hit. Så här. Men, och sen vill han lära sig färdigheten händig. Få ansiktet målat. Ja, så. Det blir bra. Vad kan man göra det? Kan man göra det här? Få ansiktsmålning. Han vill ju säkert ha en enhörning. Det tycker jag passar. Jättebra. Jo, det var så här att förra videon var lite mörk. Så jag hoppas att den här blir ljusare. Men det kan också vara det som gjort att det hackar lite grann. För att jag har lagt på ett filter i mitt inspelningsprogram. Ja. För att Sims 3 har några så här jättekonstiga grejer med. Alltså, hur var det där egentligen? Hallå? Sims 3 har någonting jätte. Men det här kan ju inte blivit rätt. Ja. Jo, men grafiken, jag vet inte vad det är. Det är som att det ligger någon himla ljusgrej på när man har det på skärmen. Men det fastnar liksom inte på inspelningen och sånt. Alvar Mörk bestämde sig för att njuta av den härliga naturen och besökte parken. Doften av nyklippt gräs och vinden susar. Inget man glömmer i första taget. Kommer han alltid minnas det kanske? Oj. Alvar spelar tydligen fotboll. Vad är det här borta? Här. De här grejerna, vad är det för något? Jag fattar inte. Här är någon himla blåsfisk i alla fall. Ja. Jag tycker ska vi fokusera på vår huvudperson Kasper? Åtminstone tills Alvar blir tonåring. Då kan han börja ta över gården lite grann tycker jag. Delta i ätartävling. Oj, med André Mörk. Va? Vem är det här? Jag har inte skapat han. What? Who are you? Främling? Men varför? Han heter bara Mörk med utan CK. Varför har han samma efternamn? Jag slumpade ju fram efternamnet, men jag tyckte att det var ganska originellt. Tydligen inte speciellt originellt skulle jag vilja påstå att det inte var. Men hallå! Frugan håller ju på att dansa med någon himla polis här ute. Vad tusan? Hallå! Just det här stör mig till vansinne. Att man kan inte gå in i tabbläge. Eller liksom. Och sen kan man inte. Och sen därefter ta upp väggarna. Det här blir ju ett superbra. Måste den där jäkla husgrejen vara det? Undrar om det kommer med kortet. Jag hoppas inte det. Anyways. Nu ska de ju käka här. Men hallå frugan, kom ut! Här kommer Alvar, duktig pojke. Ah.
Varför finns inte, finns det ätartävling i Sims 4? Det finns ju, jag hade glömt att det var ett, en expansion, men alltså i Sanmai Shunu så kan man ju i alla fall äta, vad heter det, stark mat. Jag vet inte om det är, det är inte riktigt så här. Det här är ju helt annorlunda. Kasper, du är så fin! Jag tycker Alvar också borde måla sig. Men hallå, tänker hon komma eller? Gud vad hon är långsam. Nu kommer hon nog. Nu börjar du. Du hinner inte börja vara med här. Nu börjar de utan dig. Jaha, du missade. Hon får titta på då. Så. Så går det, men det kommer. Då får man inte vara med. De här två, de käkar ju. Det här blir världens bästa kort. Inte. Är hon då? Hon har blivit. Jag vet inte om ni hör. Ni borde höra. Vad är det, musik? Ja, här kommer musik. Ja, vem tror ni vinner då? Ja, Kasper leder i alla fall. Sen vill han också ta ett gratulationsfoto. Fick han inte ansiktet målat liksom? Jag undrar om vi ska köpa husdjur i det här avsnittet. För liksom, hallå, jag startade det här spelet för att jag saknade husdjur. Så gjorde jag en bondutmaning av det hela. Hallå, kostar det 50 simoleons? Men ska han enhörning, sa jag väl. Nu vann han ju här. Får han presenter då? Eller? Får han något pris? Han får så här biljetter. Jaha. Hexaduba. Oj, Alva och Mörk bestämde sig för att njuta av parken. Det har vi redan läst. Kasper är nummer ett när det gäller ätartävlingar. Han vann en veckas förbrukning av varmkorv och rätten att skryta om sin seger. Vissa föremål i din katalog kommer att ruttna med tiden. Nej! Ät dem eller lagra dem snart. Åh, herregud. Ja. Men inte just nu. Men du, alltså varför är simmar så himla olydiga? Jaha, nu stängde de här. Då får man inte vara här någon mer. Jaha, ja. Då får väl alla åka hem igen då. Nej, det ska vi inte alls göra. Vet du vad vi gör? Nu på en gång. Nu ska vi göra så här. Men varför? Fastigheter och reseservice. Flytta inom detta kvarter. För det finns inga andra kvarter. Sluta åka hem. Så. Men ska du spela fotboll i de där skorna? Really? Varför har hon de där skorna på sig? Det är som gym. Gud. Just det. Så här. Så. Sälj alla möbler. Tror jag. Jo. Och så tar vi en tomtomt. Kolla, man får liksom välja mellan hus eller tomtomt. Det hade jag alldeles glömt. Och det var den här tomten som jag hade velat flytta in på från början. Och nu kommer de inte ha några pengar. Men. Eller? Vad är det här? Du har inte råd. Du har inte råd med det här. Nej, vi får sälja alla möbler. Så det. Så, sälj. Kör. Det här är ditt nya hushåll. Stämmer det? Ja. Åk hem med er. Åk till ert inget hus som ni nu har. Tycker jag. Vad gör ni? Ja. Jaha, du är så där. Ja. Vad är det här? Det är fullt med vatten. Ja. Ja, hur ska man annars komma dit? Det kanske borde vara en bro där. Ja. Man kan liksom inte få allt här i världen. Och lite fortare. Wee. Här bor vi. Det tyckte han inte om. Eller tyckte han om det? Jag vet inte. Men han är lite söt. Nu har de 2300 simoleons. Men nu kan vi ju börja starta den här gården här. Nu är det väl så här att han inte kan plantera några av sina grönsaker alls. Så att man kan äta den där. Aha, okay. Men den här ska vi sälja, tycker jag. Och här hade han guld. Och nu är jag inte förvånad över det här, för jag har gjort det här en gång. Ljussvampar. Nej, kan jag inte plantera dem heller? Nej. Men det här äppelträdet, det kan han minsann plantera. Här. vad är det här? Sommar. Wow, den är jättebra. Och ett sommar. Kokad blomster. Ja, okej. Sälj den. Varmkorvar. Då får han inga pengar för han får käka upp sig när han är hungrig. Oj, vad händer nu? Varför fick han massa med sånt här? What happened? Allt som är värt att göra är värt att få lite skit under naglarna för. I alla fall om man är trädgårdsmästare. Kasper bör vara redo att gödsla, rensa ogräs, vattna och prata med alla växter han stöter på. Dra fram.
Ja, men titta här. Det här var ju tydligt romantiskt. Och Evelina tycker att Kasper är flörtig. Ja, det tycker jag också att han verkar vara. Vet du vad? Vi ska köpa lite... Jag har ju på att läsa det här ju. Vad sa Kasper börjar vara redo att gödsla, rensa ogräs, vattna och prata med alla växter han stöter på. Dra fram, Kasper, med spade i hand. I din katalog finns nu några frön som du kan plantera. Himla bra. Var det för att han gick upp till... Nej, men inte kasta. Varenda jäkla gång. Jag blir tokig. Var ska vi ha tomater och sånt då? Jag bara sätter dem här. Det blir bra. Och så... Så. Och det här också. Typ där. Här blir det lite trädgårdsland. Och här kan vi ha ett äppelträd. Vad händer här nu då? Undersök mystisk avvikelse. Är det mystiska avvikelser här? Ja. Nej. Oj. Hoppsan. Alltså. Det här är så himla typiskt mig och mitt spelande. Alltså, för jag tycker att det är jätteovanligt att sånt här händer. Men tydligen, när jag spelar, då kan det hända. Man vet aldrig. Nu ska vi se här om det materialiserar sig ett rymdskepp. Jag skulle hemskt gärna vilja ta bort plumbobs och sånt där. Men jag kommer inte ihåg vad kommandorna är. Jag kan inte googla. Odla någonting vill han göra, minsann. Ja, men han höll ju på. Åh, nu glömde han ju bort allt jag skulle... Åh, vad irriterande. Vad är det här? Apelsinkärnor? What? Really? Jag kan inte korsa andra föremål. Vadå för andra föremål? Ja, för det är ju en utomjording där. Ja, så kan det gå. Ja, hoppas att han kommer ihåg vad han ska göra när han kommer hem då. Han blir ju tokig. Vart tog tomaterna vägen? Det här är tomaterna. Sallad hade vi som vi ska plantera på fina rader där. Pappa åkte på affärsresa. Kommer en annan? Ah, vad är det som händer? Oj då. Det verkar som om Kasper har blivit bortförd av utomjordingar. Hoppas att de är snälla. Ja, de är inte så snälla för de stannar inte och pratar. Men åh, kommer han bli gravid nu? Jag har ingen aning. Vem vet? Ja. Vad gör man när man har blivit bortförd av utomjordingar? Jo, man planterar ett apelsinträd såklart. Vad annars? Han är kissnödig och de... Gäng. Vi måste ju köpa lite inredning till huset. Oj då. Ja, men det stod där redan. Vad är det här? Populära storföremål. Men sluta försöka... Alltså, de var ju helt hysteriska på att försöka sälja saker till den, eller hur? Nu ska vi se. För det första så behöver de varsin säng. Och då ska vi ha den billigaste sängen. Och här gjorde jag en omfärgning som tydligen är kvar. Fast, jo men det är klart att den är. Och sen den billigaste enstaka sängen. Singelsängen. Enstaka säng. Whatever. Där kan den stå. Och sen så behöver de en toalett. Och ja, jag köper... grejerna först. För att... oj då, vad är det här? Första steget potta. Den kan vi nog inte bajsa på allihopa. Åh, just det. Man måste bygga väggar. Hur gör jag det? Så här. Jo, jag brukar köpa grejerna först och sen bygga väggar runt omkring. För det tycker jag känns... då vet man liksom hur mycket vägg man behöver. Ska vi ha en liten toalett här kanske? Så. Det blir jättebra. Men vi måste ju ha en dörr, hallå. Hej och hå. Tänk dig för, Johanna. Hopdrivar dörren. Det är en häst på den här dörren. Ja. Det är en häst på dörren till toaletten. Det känns logiskt. Nu ska vi se. Det här var den billigaste fynddasset. Tjuff. Så. Nej, men. Så. Vill jag ha den? Oj, det fanns ju toalettbås. Nu ska vi se. Bara karet. Mm. Det blir jättefint. Så där sätter vi det. Och sen. Vänta nu här. Han var skitig och sådär. De behöver säkert något stackars kylskåp. Det billigaste av alla. Här någonstans. Där kanske. Ja, precis utanför toan. Bara annars. Det blir jättebra. Så där. Men sen har han inte råd med något mer.
Så får det vara så här, men man kanske kan man sätta tak? Är det gratis? Tak. Oj, hoppsa. Va? Är det redan tak? Ja, för vi har autotak i det här spelet. Varför har vi inte det i Sims 4 för? Jag vill ha autotak. Det saknar jag. Och, så här, och sen om man har byggt utan autotak så kan man bara så här, sätta på tak. Det tycker jag också. Har det hänt något mer här? Gratulerar! Kasper har just förbättrat färdigheten trädgårdsarbetet till nivå 2. Nu kan Kasper rensa ogräs i trädgården. Bättre grödor är på väg. Hurra, vad bra. Men kan han inte... Nej, han kan inte vattna här inte. Det går inte för sig. Nu är han så här geggig. Han får ta hand om det. Bra! Alvar visste när han skulle sova. Va? Är det upptaget på toaletten? Redan. Där ligger hon och badar. Okej. Ja, nu har de ju inga pengar för att jag envisades med att de skulle kunna ha en kyl så att de kunde äta och sådär. Och just det! Kolla! Man kan ju så här lägga skit här i. Det är ju bra. Ifall man så här vill att det ska hålla sig lite längre. Så gör man ju bara så här. Det är ju jättesmart. Den där kan han plantera också. Mimmi. Gud vad sur han är. Just det, och den här, den ska han läsa. För den var typ jättedyr. Jag vet inte var han har fått den ifrån. Man kan inte veta allting. Plantera alruna här borta i trädgårdsländet. Hallå, det är träd! Jag är mitt inne i träd, jag vet inte vad det är. Nu ska vi se, så här. Och så vill han samla upp 20 fler festivalbiljetter. Är det festival typ hela sommaren? Är det det? 4 dagar till höst. Var det 6 dagar alldeles nyss? Jag hinner inte med mig själv här. Här kommer Evelina, vad ska du göra? Ska du sova eller? Ja, nu har vi tyvärr inget tak över huvudet när vi sover. Men man kan inte få allt här i världen. Läs fort, Jasper. Vad länge han läser. Skitlänge. Han läste hela natten. Hej och hå, blir han inte klar? Ja, nu får han sluta med det där. Liksom seriöst. Och sen får... Nu, alltså... Kasper har hamnat helt i otakt med resten av familjen. Vi gör ingenting det. Okej, så vi får avsluta den här delen. Fast vi inte har skaffat ett enda husdjur. Alltså, jag gillar inte. I don't like it. Hur gör man? Tjänster. Adoptera ett husdjur från härbärget. Ja, det måste vi göra. Minsan, det är väldigt viktigt att du gör det nu på en gång. Och sen kan du rensa ogräs. Sköta om trädgården. Alltså en liten katt måste man ha. Tänk om du blir fullt med råttor här. Det går inte alls för sig. Vi börjar med en katt. Okej. Åh, det finns kissekatt här. Vilka finns det? Åh, vilken lång tid det tar innan de kommer fram. Ha, den här ser jätterolig ut. Ska vi ta den? Det är en blandras åldring. Jag gillar inte att ta åldringar. Men liksom, de måste ju också få bo någonstans. Jägare, stolt, självständig. Alltså egentligen, det är väl jättebra. Kostar det något eller? Är du säker på att du vill adoptera ett husdjur? Husdjur innebär massor av ansvar och kräver gott om öm och kärleksfull vårdnad. Ja, vi ska ta hand om den här katten. Den får heta katten. Så. Katten blir uppsnyggad och undersökt för att komma hem till dig. Åh, vad bra. Plocka upp allt det här. Sen skulle han inte alls stoppa in allt det där i kylen. Han borde ju sålt det liksom. Så, jag skulle avsluta, men vi måste vänta tills skatten kommer. Okej. Oj, vad är det för oväsen? Vem vet? Det är så mycket frön och grejer så här. Så, Alvar ska gå till skolan. Vad gör du, Alvar? Han badar, för Alvar tydligen är smutsiga. Ja, så kan det vara. Precis så där. Där sprang han iväg. Vad är det här för något? Mera frön. Vad ska han med alla de här fröna till? Ska vi får se vad han kan. Oj, klank. Men hallå, ska inte han ta hand om den här trädgården, eller? Jaha, vad är det här? Han är för trött för att göra det här. Ja. Okej, han får ju gå och lägga sig och så får det här avsnittet vara. Slut. Så ni får ju ha det så bra. Går han och lägger sig om jag trycker? Nej, det gör han inte. Så. Ni
Vi ska inte alls avsluta, vi ska vänta på katten. Här är katten! Woho! Va? Där borta är den. Hej kissen! Åh, katten är på väg hem. Katten mörk. Åh, vi springer. Ja, Kasper har bestämt sig för att bada. Jäklar, vad brant det var här. Liksom, hallå. Ja, men man, alltså, ja, man kan inte ha det för realistiskt. Här är det brant helt enkelt. Här är det någon liten pojke som inte går i skolan. Varför går inte du i skolan som alla andra? Varför måste du arbeta? Det är förbjudet med barnarbete i det här landet. Är det inte det i alla länder? Hallå? Så, seriöst. Vad är det där då? Det är, någon, är det sommarfestivalen det här eller? Som håller på och lyser i himlen. Nu är jag så där ofokuserad igen. Katten, vad gör katten? Och just det, man kan styra katten i det här. I det här spelet. Ligg på tidning. Gör det. Det är bra. Sen kanske man skulle uppfostra den eller någonting. Men, alltså det är en gammal katt. Den kan få vara som den är liksom. Ja. Okej. Okay. Här har vi katt i tidning. Alltså jag kan inte. Nej, det här är liksom inte. Det kan inte vara bra. Hallå, hur mår du? Katten. Åh, herregud. Okej, stackars katt. Ja, nej men med den här fantastiska bilden så avslutar vi den här delen av familjen Mörks äventyr i bonlivet i Sims 3. Hej då!